Jag som telegrafist seglat jorden runt helt visst och på långa och på korta heter vågor. Och där jag seglar fram har jag sänt mot telegram och fått svar och i tusentals med frågor. Men på sista tiden har jag fått en liten flickevän som har plats på telegrafen någonstans i Bohuslän. Och på språket vi kan har vi samtal med varann, fast en världsdel kanske skiljer oss ibland. Ty när natten faller på, ja då gnistar jag som så. Titta med apparaten. Om en liten stund jag har hennes glada lilla svar. Titta i apparaten. Fast vi båda är så kära har vi aldrig varit så nära att vi sett hur någon av oss ser ut. Men vi måste på varann fastän vi finns i skilda land. Det är det som blir så spännande till slut. Och till sist från min kabyss sänder jag en avsked kyss. Titta med apparaten. Och då kommer hälsningen från min lilla etervän. Titta vi ses igen. Apparaten. Och då kommer hälsningen från min lilla etervän. Titta, vi ses igen.